jag vilja ställa frågan, vad har skolan för roll i dagens moderna samhälle, skulle du säga? Ja, det var ju en kolossalt svår fråga för en sån abstrakt gubbe som jag. Men alltså det finns ju två sidor av skolans uppdrag. Dels ska den ju, vad ska man säga, den har ju en reproducerande roll, alltså lära den unga generationen så den på ett rimligt sätt kan ta över det som pågår nu. Men så har ju behovet av förnyelse blivit mycket större, och det är ju svårt att leva upp mot det, för skolan har ju varit snörrätta led och lyda läraren och göra det som man blir tillsagd. Och från början var det ju att lära sig saker utan till och med. Så att därför så är det väl svårt då för skolan, som ser sig som någon slags förmedlare av kunskap, att kunna förmedla det som jag tror det blir mer och mer efterfrågan på, hur man ska kunna leva, hur man ska kunna vara kreativ, hur man ska kunna klara problem som man ännu inte riktigt förutser hur de kommer att se ut. Och så att ja, det vore... Kan man säga då att rollen håller på att förändras? Ja, alltså allting förändras ju. Alltså man kan ju säga att det här som vi har kört under hela den moderna epoken, alltså att vi ska med ökad kunskap och teknologi och sen då ökad tillväxt och så köra. När vi kommer till olika gränser nu så kan vi ju inte bekymmersfritt inviga folk i att fortsätta med detta. Det är jättebra. För det går, då går det ju åt helvete med besked. Så därför så behöver man ju lära ut på något sätt att... tänka annorlunda. Men samtidigt så är ju det en självmotsägelse. Alltså en institution vill ju ha kontroll på saker och ting och utvärdera. Så jag vet inte. Skolan upplöses väl inte, och får folk klara sig bäst fan de kan med den medfödda visdom de har. Svårt att säga. Så. Du beskrev i ditt föredrag här om din egen upplevelse utav utbildningsväsendet. Kan du beskriva det lite i korthet? Ja, det är ju en sak att vara med forskarutbildningen, men det som gjorde mest intryck på mig när jag började skolan för mycket länge sedan, det var ju att jag kunde ju läsa och en hel del annat också när jag började skolan, men jag fick ju lära mig att läsa i alla fall. Och det fick ju mig att direkt tänka tanken, skolan måste ju handla om någonting annat än att lära sig, än att man ska lära sig saker, eftersom jag får lära mig det jag redan kan. Och det är ju så. Så jag förstod ju att så småningom att den skulle ju också lära mig att tänka och känna och värdera så som man gjorde när jag gick i skolan på 50-talet på dalsländska landsbygden. Jag skulle ju bli en sån. Och det lärde man sig ju i skolan, och sen så serverade man, så fick man lära sig att läsa också och skriva lite hjälpligt och så. Så att det har ju en socialiserings- eller vad ska man säga, disciplineringsfunktion. Men den måste den väl ha. Varje samhälle som vill fortsätta syssla med det. Och sen de som inte tycker att samhällsinriktningen är riktig, de får väl starta en egen skola. Eller, ja, någonting. Ägna sig åt uppvigling i marginalen. Och så får vi väl se hur det går. Det känns ju inte riktigt som att det är det man vill sträva efter när man ser på utvecklingen i dagens skola. Man inför lärarkarriärsteg och mer betyg och så. Ja, alltså det känns ju inte som att det är inriktat på att folk ska lära känna sig själva. Nej, det är klart att, men alltså det tror jag blir slag i luften. Och det leder väl till en massa konflikter också. Om man har haft en arbetsgrupp med ungefär samma i löner och så ska någon plötsligt betraktas som att de ska ha 5 000 mer i månaden. De kanske var illa omtyckta redan, och sen får de 5 000 kronor i månaden på det. Alltså det. Ja, man behöver ju inte vara någon stor människokännare för att förstå vad som kommer att bli följden av det. Så att det kommer nog att gå som med mycket annat. På en del ställen fungerar det, och på en del ställen så går det åt helvete. Du pratade om att det är viktigt med hjärtat. Vad menar du med att man ska känna med hjärtat, eller lära med hjärtat? Ja, det är ju svårt att... Det är ju svårt att säga det på ett sätt så att det går fram på det sätt som jag menar. Men alltså, jag får gå till mig själv. Jag uppfattar det ju som att det är ju en sak vad man tänker och vad man förstår med sitt lilla huvud. Och då kan man ju se saker och teorier och tycka saker i princip är på det ena eller det andra sättet. Men om det kommer in en slags medkänsla så att man förstår egentligen varför en person är där den är. Och att man förstår lite grann med varför en person har blivit som den har blivit. För alltså,
utveckling handlar ju om att man förstår var personen är. För att man kan ju bara ta steg framåt där man är. Om man inte förstår personens position utan säger du står här, och så försöker man att öva steg framåt från en position som de inte har, då kommer inte det att bli någon utveckling för den personen, utan då får de lära sig att trampa i tomma intet. Och det är inte en teoretisk förståelse det där, att ha en förståelse för vad andra människor är och behöver, utan jag säger att det sitter i hjärtat, men exakt det kommer väl någon hjärnforskare och säger att det är någon hormon här eller där som är den verkliga förklaringen, men ja, så, men jag kanske gjorde det någorlunda klart.